från och med nu så kommer vi ha väldigt många spalter. Jag ritar bara 2 stycken för de är separerade lika mycket hela tiden. Vi kommer fortfarande göra antagandet att vi är väldigt långt borta. Att vi är i oändligheten. Det är också något man får tänka på när man gör det här. Det är en approximation. Det är en väldigt bra approximation. Så fortfarande parallella strålar, men vi måste ju inte hela tiden komma in rakt mot våra spalter. Vi kan komma med en liten vinkel. Framförallt om vi har ett reflektion så här så kommer vi nästan alltid med en vinkel. Annars skickar vi bara ljus tillbaka. Så om vi... Hur ser det ut? Vi har vårt gitter. Vi kan väl försöka nu hålla bokens beteckningar här. Avståndet mellan de här är A. Man brukar tala om när det gäller gitter så räknar man hur många linjer per millimeter har vi. Hur många får vi plats med. Får ni den siffran får ni sen räkna om vad motsvarar det i avstånd mellan dem. Det är en konvention. Ett gitter anges typiskt i linjer per millimeter. Har man 1200 linjer per millimeter så har man ritat ganska fint. Vi har gitter. Vi kommer in med en vinkel. Ni får se till men jag spinner iväg för mycket åt något annat håll. Vi har en infallsvinkel. Vi har täta igen men vi sätter ett litet index i för infall. Och vi tittar i någon vinkel. Vi kan titta hitåt nu. Återigen mot normalen. Vi har täta M har boken sagt. Det här M-et kommer att försvinna sen. Men i någon vinkel längre bort tittar vi. Så det är precis. Och det här gäller ju för dubbelspalten också. Det gäller för gitterna. Fasskillnaden. Vad som är intressant här med gitterna är att nu bryr vi oss bara om huvudmax. Vi har så många spalter att alla de här små bimaxen är helt irrelevanta. Där är intensiteten där är i princip 0. I alla fall jämfört med huvudmax. Så det är huvudmax vi tittar efter. Och det är också därför det räcker att titta på 2 stycken. För det är vi får bara huvudmax om 2 närliggande spalter interfererar konstruktivt. Det är ändå sättet att få huvudmax. Fasskillnaden mellan de här, väglängdsskillnaden. Tidigare har de ju alltid varit i fas här. Nu kommer de in. Så ljuset här är inte riktigt i fas. Vi har delta 1. Den ena strålen får gå lite längre väg innan den kommer fram till sin spalt. Insett nu jag måste rita de här 90-graders vinklarna tydligare. Fram hit så är strålarna i fas. Sen får den här strålen gå lite längre. Och på samma sätt här 90 grader. Och vi har en fasskillnad på delta 2 istället. Om vi vill ha, vi kan räkna ut det här nu. Vi har vinklarna delta. Den totala fasskillnaden är ju delta 1 plus delta 2. Och var och en av de här kan vi räkna ut som A, avståndet mellan sinus theta i sinus theta m. Den här vinkeln är ju samma som vinkeln här. Jag ska försöka vara övertydlig med de här vinklarna. För konstruktiv interferens så vill vi att delta ska vara lika med ett heltal m gånger lambda. Det vill säga där vi får vår max. Det är konstruktiv interferens och det ger oss vad som brukar kallas gitterekvationen. A, avståndet mellan dem. Sinus theta i plus sinus theta m. Ska vara lika med m lambda. Och här kan faktiskt m vara lika med 0 plus minus 1 plus minus 2. Alla heltal. Återigen, ni får fundera lite på hur ni löser den här. I det här fallet så är det samma stråle som går längre i båda fallen. Då får vi addera ihop de här. Skulle vi titta på en vinkel på det här hållet istället så hade vi fått ta
ta skillnaden istället. Det löser sig här om man definierar positivt och negativt här. Det här är positiva vinklar så som jag har ritat det. Och M är positivt. Negativa tal så kommer strålarna gå ut på andra sidan istället. Det är väldigt likt gitter. Det som är intressant här, vad man använder gitter till, är att man vill kunna se olika våglängder. Precis som ett prisma delar upp färgerna, precis som den här bilden på gittret här delar upp färgerna i reflektion. Så vill vi ju, det här är ett våglängdsberoende här. Vi vill kunna dela in och se vilka våglängder har vi. Vad är det för ljus som kommer från stjärnorna? Kan vi förstå sammansättningen? Finns det förutsättningar för liv? Eller? Det är det enda sättet vi kan se ut i rymden till exempel. Så vi vill använda gitter till att utnyttja det här våglängdsberoendet. Och det funkar på de flesta ställen, men det är en intressant nollteordningen. Nollteordningen på ett gitter, det kallas nollteordningen för att M är lika med 0. Den är oberoende av lambda, för då försvinner helt plötsligt beroendet där. Så helt plötsligt så delar inte färgerna upp sig längre. Och vi har två fall. Vad som händer då, M är lika med 0, så kommer ju de två vinklarna vara det omvända. Sinus täta I kommer vara lika med minus sinus täta M. Och vi släcker ut. Vad det betyder för transmission är ju att ett transmissionsgitter där vi kommer in med vinkeln täta I ska den vara lika med minus täta M. Så går vi ut här. Det vill säga att strålen går bara rakt igenom. Så nollteordningen är en stråle som går rakt igenom i transmission. I reflektion kommer det istället att se ut så här. Där de är samma. De går in. Vi kommer helt enkelt, det fungerar som en spegel. Så nollteordningen fungerar som en spegel. Det ger oss också en referens. Vi vet var är nollteordningen. Vi kan se vilken som är nollteordningen, för lyser vi med vitt ljus på det så kommer det komma vitt ljus ut. Så fort det här inte är nollteordningen så kommer ju färgerna separeras. Och vi kommer få olika diffraktionsordning, kallar vi det. Om vi har här M är lika med 0 så kommer kanske M lika med 1 gå hitåt. M lika med 2 och så vidare. Det kommer att finnas flera ordningar. Det är inte bara på ett ställe ljuset kommer ut, utan för olika M ända till den här vinkeln här. Det är så stor att den är att det inte går längre helt enkelt. Så det är det som sätter begränsningarna för hur många diffraktionsordningar har vi. Så genom att öka antalet ritsar, genom att ha dem tätare och tätare, så kommer de här komma längre och längre isär. Vi får bättre och bättre upplösning helt enkelt. Vi får bättre, färgerna kommer spridas ut över ett större område. Så det låter ju jättebra. Nackdelen med det är att om vi skickar in många färger här så kommer de ju finnas över en viss bredd. Där i ena sidan har vi lambda 1 och färgen ändrar sig till lambda 2. Så vi skickar in ljus här med våglängder mellan lambda 1 och lambda 2. Vi kommer få samma mönster här. Lambda 1 till lambda 2. De kommer på olika ställen för olika färger interferera konstruktivt i olika riktningar. De kommer börja överlappa här till slut. Och det är väl det som är problemet. Helt plötsligt så ser vi olika diffraktionsordningar på samma ställe. Så här sätter vi gränsen. Vi kan inte skicka in alla färger om vi vill ha bra upplösning. Vi skickar in några färger och titta på den här och försöka se. Så vad som kallas det fria spektralområdet är precis som det låter. Det fria spektralområdet är de är fria från störning av högre ordningens diffraktionsordningar. Det är här vi kan använda vår spektrometer. Det är här de här färgerna vi kan titta på. Och att
få fram det är ganska lätt ur den bilden av precis den här ekvationen. Vi vill inte ha överlapp. Vi vill se när är lambda 2 på precis samma ställe som lambda 1. Vad är gränsen? Hur brett kan vi ha det? Så lambda 2 har böjts mest. Det är den långa våglängden. Det är också en sak att försöka få känsla för. Ju längre våglängd desto mer böjs det av. Så m gånger lambda 2. I överlappsregionen så ska vi ha det lika med m plus 1 gånger lambda 1. Där, om det här är precis i gränsfallet att de överlappar, så kan vi räkna ut. För vad vi vill veta är det fria spektralområdet, Free Spectral Range, FSR, är ju lika med hela det här lambda 2 till lambda 1. Hur brett kan vi se? Hur mycket färg kan vi skicka in på vårt kit och fortfarande se det utan överlapp? Det är inga svåra ekvationer där. Det går att lösa väldigt bra. Lambda 2 är lika med lambda 1 plus lambda 1 genom m. Vi kommer hela tiden ha ett beroende för den här. Hur brett det här området är beror på m. Och sen vill vi veta, som då var skillnaden, lambda 2 minus lambda 1. Det vill säga vi tar bara bort den här. Och vi får ett ganska enkelt uttryck. Hur brett våglängdsintervall kan vi se? Det beror på vad är vår kortaste våglängd och vilken diffraktionsordning tittar vi.